Frankus är uppe i ottan här alltså. Vad håller han på med? Nu är det som sagt muren. Hunting donkeys. Så... Oj, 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 vad många donkeys vi har alltså. Och Frankus med super shotgunnen. Och för att bygga muren så behöver vi massa sten. Vi har en del sten. Vi har en stenhuggarbänk som jag nu har ställt in att hugga vilken sten som helst egentligen. Hur mycket som helst. Hur ser vårt schema ut då? Vem kommer... Vi måste ju ha någon som prioriterar detta nu. Ja, det måste vi. Är det craft eller? Så jag kommer att köra vanlig playtid här medan vi gör lite planer. Men precis, det är craft som gäller. Det kanske är något du håller på med nu, Mikael, eller? Jag jagar ju nu här. Jag är ju huvudjagaren. Tridastus kanske? Han är passionerad. Ja, precis. Jag tror att Tridastus får prioritera detta. Så ingen med gruvdrift för honom. Mm. Ingen med konstruktion för honom. Men Frankus bör nog prioritera både jakt och konstruktion, tror jag. Jag skulle väldigt gärna att någon prioriterade att håla den här medicinen här uppe också. Ja, och dessutom behöver vi att någon bär sten. Just det. Och det är lite ökigt där. För Meritti behöver laga mat. Frankus behöver jaga. Så det får bli gamle Bordonius som får konka grejer. Perfekt. Han har ingen att vara doktor. För hans huvudgrej är ju annars att vara doktor. Mm. Och det ser ju rätt bra ut på den fronten nu. Sen har vi även Xras, vår fina katt, som vi ändå gick igenom en hel del för att lyckas köpa. Mm-hmm. Han är fullt tam. Just det. Jag vet inte om han egentligen gör någon nytta. Jo, han kommer ju fram och snugglar på folks händer ibland. Mm, han gör folk glada. Det är väl mycket mer än så kan man väl inte be av en katt. Mer än att han ska göra en glad. Nej, precis. Jag kommer faktiskt att prioritera limestone här. Yes. Istället för vilka klippblock som helst. Börjar vi få lite marble blocks här nere också. Ja, precis. Men limestone är det lite mest snabbare av. Att bygga. Ja. Tror det är en av de snabbare stensorterna att bygga med. Arvakur researcher, Bordonius konkar. Håller på och fyller på. Behöver vi ens de här coolersarna nu? Nej. Nej. Och jag har ju satt in dem på att inte fyllas på mer. Ja, nej, det var facklan han fyllde på, tror jag. Och facklorna behöver vi. Därför att de sprider lite värme. Vi har ju fortfarande, det kommer ju att bli väldigt kallt i den delen av kolonin som inte är ansluten till VVS-systemet. Men lösningen på det är antingen att vi installerar värme därmed. I så fall behöver vi bygga klart den andra vattengeneratorn. Eller att vi bygger varmare kläder till dem. Mm. Bygga kläder. Ja, jag tycker ja, det är väldigt bra att bygga kläder. Det är väldigt synd att Arvakur inte vill bära. Det är ju den här galna tanten vi hittar i skogen. Just det. Och, kan inte hen bära alls? Alltså? Nej, dumb labor. Okay. Hauler cleaner. Ja. Men vad för kläder är bra då? Det finns så mycket olika kläder man kan göra. Precis. Guinea pig fur som vi har 38 av är ju väldigt varmt och gött. Mm. Men jag tror det kostar 40 att bygga en rock. Men vi har 38 här. Ah, jag trodde vi hade ännu mer. Nej, det är kamel vi har. Heavy fur har vi också. Och cloth. Mm. Ja, det är ganska det går åt ganska mycket att göra de varmare kläderna. Annars sätta en värmegrej i workshopen. Det känns som att det är där folk kommer spendera mest tid. Ja, workshopen och köket. Ja. Ja, det är väldigt kallt där inne nu. Det är bara 4 grader där inne. Aj, aj, aj. Men Meritta har ganska varma. Meritta har rätt varma kläder, va? Hon har en fox. Hon har en korsett av räv päls. Mm. Den gav jag henne när jag skapade henne. Ja. Meritis kläder när vi lägger ihop alla kläder hon har på sig och sånt innebär att hon kan stå ut med temperaturer ner till minus 21,7 grader Celsius. Minus 27? Och, ja, ner till minus 21,7. Då är ju värme i köket inte jätteviktigt. Det är ju mest Meritis som är i köket.
Det de blir sura med, kring är ju om de behöver sova i för varma för kall temperatur. Nej, men där, och där har vi ju värme. Ja, så jag tror att vi skiter lite i mer värme tills vidare. Mm. Därför att vi behöver prioritera på att prioritera att få upp den här muren. Helt enkelt. Ska vi börja bygga en sektion av muren eller så vi inte sprider ut oss? Ja, och vi borde ju då bygga den, i limestone. Den kortaste sektionen av muren först, och vi borde bygga den i limestone, precis. Jag fixar. Ja. Ska vi börja bygga den norra, eller? Ja, det tycker jag. Ska vi ha någon dörr där också, eller? Ja, det ska vi nog ha. En limestone-dörr. Ja, bäst är att bygga dörren av stål, för det går snabbast att öppna. Men, steel door. Spelar man roll vart jag ploppar ner den här eller? Vad sa du? Jag bara ploppar ner den mitt i här eller? Nej, jag har en liten plan där. Vad är din plan? Min plan är att vi gör så här. Jag ska vi... den. Så det här blir själva dödsfällan liksom. Sadistor skriver: har ni några planer på vad nästa stora spel kommer vara efter konfluxen? Ett ja eller ett nej räcker gott. Ja. Eller? Vi har till och med ganska många planer. Ja, alltså vi har ju större problem med att vi har för många idéer än att vi har för lite idéer. Ja. Beslutsångesten kommer ifrån att vi vill göra väldigt mycket. Mer än vad vi hinner. Men sen har vi pratat om att planen är att Erik Granström och Axel tillsammans ska skriva en fortsättning beroende på vem som vinner konfluxen. Så det är ju en stor plan, men vi klämmer nog in något annat däremellan så de får lite tid att jobba med det. Och där har vi ganska många olika idéer på vad vi ska hitta på. Shit alltså. Japp. Japp, här ska du få se på grejer. Ja. Är inte detta lite overkill så här tidigt? Räcker det inte att börja med att bygga muren och sen kan vi bygga till detta sen? Jo. För än så länge är det ju fortfarande bara typ folk med kniv som kommer springandes. Ja. Men det är så här det ska se ut. Ja. Och så lite fällor längs med dem. Och så har ju vi... den här dörren blir ju en dörr att öppna för att ha shooting gallery när de kommer kutande liksom. Shit. Vem är det som ligger bakom de här? Är det Bordonius typ som, eller är det detta klassiska gyllenhanska? Det var så här vi försvarade huset Gyllenhane mot bondeupproren. Ja, men lätt. En klassisk dödsfälla helt enkelt. Klassisk dödsfälla. En gång såg det ut som huset Gyllenhane var förlorat. Bondeupproret hade tagit sig hela vägen genom våra yttre försvar. Men då hade vi som tur var en döds... Vad heter det? En dödskorridor? Ja, precis. En liten killzone. Och det viktiga här är ju att fienden hela tiden vet att det finns en öppen väg in. Här liksom. För så fort, om vi täpper till här med en dörr till exempel, då kommer de inte att försöka ta sig in den här vägen alls. Kommer de paja muren istället? De har goda spikfällor vi kommer bygga här liksom. Men så länge de har en öppen väg att ta sig in i kolonin så kommer de föredra det framför att försöka göra sönder dörrar, och det är vad vi utnyttjar till vår fördel helt enkelt. Nice! Och det är Frankus som har construction som sin huvudgrej nu, men han har hunting ännu högre. Vi kan nästan sänka hans hunt lite nu, va? Vi har väldigt mycket mat. Och hej förresten, Sadistor, och tack för frågan. Yo, yo, yo! Arons in the house! Hej Aron! Alltså, det var kul att klara Route 96. Ja, det var det. Det var så himla kul. Jag är ganska sugen på att spela det en gång till. Bara för att se vad som händer annorlunda. Vi ser. Ja, Bordonius börjar ta tag i och begrava folk också. Fint att se Bordonius. Ja. Nu har vi ändå 300 limestone här och Frankus bara sitter och mediterar. Det känns ja, ju det behövs slappt. Också. Nej, det behövs det med. Ska se lite hur det går socialt för dem. Frankus och Meritti har ju kommit varandra närmare än någonsin här nu. De har 100 båda på varandra.
Ja, de har mycket djupa samtal. Det är ändå fint att de fortfarande kan prata djupt efter så här många år tillsammans. Ja, det är mysigt. Annars så på det sociala så Bordunius chatted about fat animals with Francus. Kanske när Francus kom konkande på de här åsnorna. Ja, precis. De var ju tunga och... Så han, åh Francus, vilken fet åsna du kommer korkad på, konkande på. Och då sa Francus, you should see my wife. Han har ganska så här, gammal, modig, gubbsjuk humor, Francus. Yep. Nu har vi en liten situation här därför att Arvakur behöver behandling för sina gut worms. Ja, han har fortfarande inte fått det. Kommer, nej, men det är för att Arvakur inte har... Ja, men Francus har äntligen blivit av med sin gut worm i alla fall. Ja, det var väl roligt. Det var ju också en stor jävla struggle att de åt typ dubbelt för det. Så nu går Arvakur för att uppsöka vård och givetvis kommer Bordonius då att prioritera och... Aron säger, lite off topic så har jag börjat kolla massa film nu som Mikael men mest Henk rekommenderat i Vi sparar. Känner mig så himla kulturell. Vilka filmer då? Undrar jag. Mm. Till exempel He's the Man råkar jag veta att Aron såg ganska nyligen. Rebooten på... eller nej, inte He's the Man. He's All That menar jag. Rebooten på den klassiska 90-talsfilmen She's All That. Där de gör en remake. Det är ju där som den klassiska stereotypen glasögon och hästsvans, så är man en nörd. Men tar man av sig glasögon och hästsvansen så är man snygg, kommer ifrån. Så nu har vi äntligen Cleaning Up for College. Ja, exakt. Nu har vi äntligen fått den manliga varianten av det. Och det är halvlångt hår och mössa. Klipper man sig och tar av sig mössan, då går man från ful till snygg som kille. Oh ja. Så nu vet ni alla snubbar där ute. Går ni runt med halvlångt hår? Jag har ju halvlångt hår. Jag kanske borde klippa mig. Ja, jag som börjar få den här massiva flintan. Ja, du har inte halvlångt hår i alla fall. Nej, verkligen inte. Jag måste liksom hålla en extremt kort frisyr hela tiden för att inte ha den här massiva flintan som bara... Eller ja, du kanske ska börja med mössa då. Nu ska vi se här. En av öltunnorna är fylld och vi har vår första öl. Wow, vad heter ölen? Vart hamnar ölen när den är färdig? Just nu ligger den och håller uppe dörren till bryggeriet. Det är så jag kommer sakta sidan och låta den. Där har vi den. Vi måste ju döpa vår all öl. Ska ju alltid ha något lite halvfyndigt, halvprettoigt namn. Jag kommer faktiskt att väcka Francus här därför att någon måste flytta på ölen. Jag vet! Jag vill att denna ölen ska representera huset Gyllenhane och det ska skölja över en som en uppfriskande grej. Så kanske gyllene duschen? Gyllenskratt. Gyllenskratt. Något åt golden shower hållet. Det låter oskyldigt men väldigt ståtligt och bra och ger inte folk några tankar om något snuskigt eller något sånt. Ja, har vi några förslag i chatten på vad ölen kan heta kanske? Hur skulle ni översätta golden shower? Den gyllene duschen. Ja, gyllendusch. Men dricker man en dusch liksom? Men det är en metafor för att the freshness sköljer över en som en dusch. En sipp av denna svalkande dryck kommer kännas som en hel dusch av gyllene vätska som sköljer över dig. Gyllene ambrosia, gyllene mana. Den gyllene skvätten, men gyllene skvätt är väl lite det vi var inne på. Gyllendagg kanske? Det låter inte riktigt tillräckligt mycket som Kiss, men ändå ganska mycket som Kiss. Relic, Kid Detective och Chloe Hitch Killer skriver Aron att han har sett. Kid Detective är ju en av de bästa på länge. Och Pig, den har jag också, den ligger på min hårddisk och jag ska snart se den. Men jag har inte blivit av. Jag spelar ju knappt spelet här nu. Jag känner att jag bara... Jag tittar bara. Jag bara lät Frankus gå och hämta ölen.
Mm, just det. Och lägga i matfrysen. Jag gillar ju att spida upp och du gillar att sakta ner. Ja, jag gillar att spida upp när jag vet vad alla gör. Men eftersom det är väldigt lätt att hela tiden komma på nya saker för folk att göra, så kan det vara lätt att hamna i ett gameplay mode där man aldrig riktigt vågar spida upp. Jag tar bort de här medical-bäddarna här nu. Mm. Alltså jag tycker inte att vi ska börja ha gästhuset den här vintern, utan jag tror att vi får börja med det under sommaren istället. Vi måste bygga färdigt muren först i alla fall. Ja, det behöver vi göra. Det går inte jättefort. Nej, det gör det inte. Men fan vad bra det kommer bli. Ja. Vi behöver nästan mer medlemmar alltså. Ja, det gör vi. Vi behöver definitivt mer medlemmar. Det var en stor förlust att Ina dog. Arvakur är ju... Han är bra på research. Egentligen. Ja, det är bara det, research. Och Bolognius var egentligen också bara bra på research. Ja. Så det är lite synd. Vi har Vi har en sån här åldersskevhet. Bolognius gick här och trodde att han var den smartaste och han skulle bara kunna chilla i workshopen och göra research, och sen kom en som var ännu smartare än honom, så nu är han satt på konka. Tänker att Bodonius inte är så glad över det. Nej. Hur mår han egentligen? Needs. My friend Ina died. Ja, Bodonius. Men det gör ingenting, för det balanseras ut av att han får nassla med katten. Meritti och Bodonius gillar inte riktigt varandra. Nej. De har dissat varandra lite, slighted. Och Tridastus och Meritti är det fortfarande rätt stelt över, för Tridastus fick jag ragga på Meritti hela tiden. Ja, det är lite olyckligt. Men ja, muren först, efter muren kraftverket, och efter kraftverket fällor. Ja, nej, Frankens jobbar ändå på. Jag tycker murproduktionen, jag hör Tridastus banka här. Bordonius konka sten, och nu är hela kolonin kretsar kring att få upp den här muren. Och exakt, och det är det här jag tycker kan vara så extremt tillfredsställande med Rimworld, när man får till ett riktigt elegant litet clockwork. Ja, precis. Allting bara klaffar. Sätta små gubbar som bara springer runt och gör sin grej i de här... Bordonius konka stenen, Tridastius gör stenen till block, Francus bygger blocken till en mur. Vackert att se. Med riktigt laga mat, Arvakur researcher. Väldigt bra ut med matsituationen nu faktiskt. Ja, väldigt, väldigt bra. En grej jag kom på är att... Det gör ingenting om man fryser ölen, eller? Nej, det är bara bra. Fryst och sen upptinad öl. Jag tror i och för sig inte att ölen behöver vara... Jag tror inte att den blir dålig. Slår det mig nu. Även om den inte står i frysen? Ja, så vi behöver nog inte ha den där egentligen. Det börjar ju också bli dags att bygga ett nytt... Alltså att börja flytta ut kläder och tyger och sånt ur frysen. Ja, bygga ett nytt warehouse, typ. En grej jag funderar på däremot är att vi kanske bör säga till alla att ge fan i att dricka öl. Ja, det är ju för gästerna. Ja, så jag kommer att sälja in no drug policy på alla. Det blir lite straight edge här. Helt enkelt. Men alltså, jag tycker inte det är så straight edge, för att Biggie Smalls lärde och ge oss i The Ten Crack Commandments att never get high on your own supply. Och han var ju knappast straight edge. Nej, vilken trakorisk religion tillhörde Biggie Smalls, kan man ju fråga sig. Vilken religion i Trakorien har Ten Crack Commandments? Det är nog Paratonien i så fall. Kan man inte typ kastrera Tridastus? Det är ju ändå vilda västern typ. Då är sånt okej. Eller ett chastity belt vore rimligt, skriver Aron. Jag är ganska säker på att man faktiskt kan kastrera kolonister. Man kan kassera djur i alla fall. Det är bra. Råkar jag veta. Jag tror vi låter Tidrastus hjälpa till att bygga lite, faktiskt. Vi har inte så många stenblocken. Mia säger, äsch, det blev en superkortis. Får kolla in i efterhand. Men det är inte samma sak. Men du har ju varit en trogen tittare, Mia. Jag tycker du med gott samvete kan... hon ska spela in en podd. Är det med Robban, eller? Eller vad blir det för podd? Vi passar på
och plugga Mias podd. Vi har fått blommor också. Så himla hemtrevligt. Frankus har sin lilla tron. Ett ordentligt tronrum, ja. En hemlis. Shit. Men inte Robert. Shit. Gud vad kul. Lycka till Mia. Ha så jäkla ball. Ja. Gud vad många pilbågar vi har. Vi behöver ett vapenlager. Ja, det behöver vi också. Vapen är ju helt onödiga att ha i frysen. Ja, men det är mest bara för att de ska vara under tak. Jag funderar på om vi ska... Ja, vi, det är inte akut. Det är viktigare att få in... Få upp muren, få in sten och trä. Ja. Sten primärt. Det kommer ju ta ett tag att gå och få upp den här muren. På 2 dagar typ har vi gjort. Men nej, egentligen... Ja, men du satte ju till lastet på construction nu också. Ja, för jag tänkte precis säga det. Egentligen för nu har vi fått upp rätt mycket stenblock. Ja, en person på construction är ju för lite. Lite fräs på det. Och Aron, vad tror du om matchen ikväll? Jag försökte snacka sport med Axel innan. Men det var svårt. Oh, Dejan alltså, vilken här. Kille. Eller hur? Oh. Quest. Du har fått reda på ett sätt att komma bort från planeten. Ledaren av det här flyktingkejsardömmet som har gjort dig till adelsman. Om vi bjuder in kejsaren och håller honom nöjd, och det är inte så jäkla lätt för han är ju kejsaren liksom. Om vi håller honom nöjd i 12 dagar, då får vi allihopa följa med den kejserliga flottan och bli skjutsade bort från den här planeten. Och det här är ju ett endgame scenario som vi behöver bli counts eller vad stod det? Ja, precis. För att kunna bjuda in kejsaren. Han besöker ju ingen som inte är bättre än count. Nej. Så det där är ju ingenting vi kan fokusera på just nu. Nej. Det är ju endgame. Typ Bodonis har nästan fyllt upp hela vår sten. Ja, vi får expandera den lite. Jag fixar. Ja, nu bygger Trastis. Ja, men herregud, den här muren alltså. Ja, det tar inte så lång tid när man väl kommer igång. Ja. Och som sagt, det är viktigt. Det är ganska gött att få bort mycket av den här stenen som ligger och skräpar också. Att vi får vår inhägnad så fin som möjligt. Nu kan vi verkligen börja fokusera på detta är vårt land liksom. Verkligen. Jag kommer att slå på den tredje värmepumpen nu, därför att det börjar bli lite kyligare i bostäderna. Varför tar ingen tag i att bygga generatorn? Ja, vi behöver trä till det, och jag tror att de flesta vi har inte någon som riktigt prioriterar att hugga trä nu. Jaha, ja, nu har man riktigt börjat skada på tätarna här. Ja, det är gött att se. Ja, matsituationen är utmärkt. Jag känner mig faktiskt väldigt stolt över den. Det blir kött och pommes varje dag, hela vintern. Jag försöker markera ut lite träd här som folk kan hugga ner. Har vi en extra grav? Eller har någon grävt sig upp ur sin grav? Vi har nog en extra. Jag ploppar alltid in. När jag väl ploppar ut så ploppar jag ut några åt gången. Aron skriver med Arons sports update. Grekerna kommer parkera bussen och Sverige måste föra spelet. Det är alltid lite knepigt, men vi vinner ju såklart, annars blir jag sne. Så nu vet du Axel, det är det som gäller. Spänningen är stor. Okej. Okay. Enough sports for one day. Nej, vi har det så himla bra nu. Nu när vi har fått igen den muren så kommer jag faktiskt att prioritera lite fällor här. Hur gör vi med bron då? Det är ganska bra försvar som det är redan typ. Det är väldigt bra försvar om vi har bågskyttar. Vi har ju Frankus supershotgun. Det har vi. Ja, det är sant. Vi skulle kanske kunna bygga lite sandsäckar här, liksom en skyttegrav typ, så vi kan ligga här precis vid flodkanten och skjuta på dem när de försöker korsa floden. Ja, det kan vi göra. Det är en bra idé.
För så de kommer ju vilja gå på bron här, och så, så länge de går på bron så kommer de att röra sig i en normal hastighet. De kan gå i vattnet, men ju djupare vattnet är, desto långsammare kommer de vara, och det kommer ge oss väldigt mycket tid att skjuta på dem så att de kommer via vattnet. Så vattnet är jag inte så orolig för. Vad kostar? Ja, Sandbags kostar klart. Så behöver vi kunna ha det där liksom. Ska vi bygga typ så här? Kolla hur jag bygger sandsäckar där nu. Ja, men det blir skitbra. Så måste man... Och sen, vi kan ju alltid också expandera bron. Man kan ju bygga bro, vet du. Så vi kan ju bygga träplattformar längs med smart. Stranden här om vi vill. Och det kan vara ganska praktiskt. Ja. Oj, vilket regnväder. Ja. Snart är hösten över och det blir vinter. Shit. Och så lite så här mysig gitarrmusik och solen går ner och folk går och lägger sig och regnet smattrar mot taket. Oj, oj, oj. Ja. Vilket trevligt litet spel. Nu dunkar jag upp östra sidan av muren här. Det största projektet. Och där tror jag att vi gör vår dödsfälla. Här nere, vill man alltid ha det i ett hörn eller? Nej, jag tror att vi faktiskt ska ha dödsfällan i det här området. Så kommer de... För jag mest tänker på vart dörrarna för oss är smidigast. För vi kommer ju vilja gå ut och in här när vi ska gå och jaga och sånt. Ja, precis. Men det blir ganska bra ställe mitt i sådär. Eller så gör vi bara... Så här, för det känns som vi kan behöva... Vi vill nog ändå ha lite mer arealer här att kunna odla på eventuellt. Ja, precis. Ja, det är nog smart. För framtiden. Sen kan man ju alltid bygga ut muren också, men det är ju onödigt. Nej, facklorna vid Idnas grav har slocknat. Bara för att det regnar. Vilken metafor för livet. Verkligen. Binky binky bonk, binky binky bonk. Det är ju roligt detta spelet när skit går fel, men det är ganska trevligt när saker går rätt. Det är kanske inte men det är ju den där magiska... Ja, det kanske inte är lika kul, men det är ganska soft att bara dricka lite kaffe och se ens maskineri fungera. Tack för att du har tittat. Tack så jättemycket. Glöm inte att du hittar våra streamar i 2 veckor på Twitch. Och sen efter det så finns allting även på vår YouTube-kanal. youtube.com/vispelarrollspel. Vi finns på Facebook och Instagram på /vispelarrollspel. Och vår fantastiska podd släpps varje måndag. Rollspelspodd. Vill du höra oss spela ett häftigt fantasy-äventyr? Som just nu leder mot dess episka final efter typ 6 år. Oj, oj, oj. Gud. Kolla in Vi sparar rollspel på Spotify eller där du hittar dina poddar. Det var väl allt. Vi sparar rollspel.se. Ha, det är så fint. Ha det gött, tack för idag. Tack så mycket.